Det är så här, det här är ju lite speciellt som vi håller på med nu, det här programmet. Ja. Vi har en testpublik här inne. Ja. Som pluggar religion. Ja, alla religioner. Ja, vad sakta du går. Ja, förlåt. Din flackande blick har gjort mig lite orolig inför det här draget. Ja. Så att jag tänkte att vi ska gå in här nu när de sitter och väntar. Ja, det är skitbra. Allt är bara bra. Ja. Jag kör en positiv approach idag. Ja, härligt. Det gör mig glad. Inte bara hallå. Till livet utan till allt. Kör! Ja, härligt. Man måste alltid ha mick när man jobbar. Nu kan du det har Bobo bestämt. Jo, men tack Bobo. Tack. Och schysst att du fixar och donar. Skjutsar runt med på olika ställen. Det har varit trevligt under den här programserien. Jag håller på, jag måste värma upp bara. Jaha. Nej, men vad kul. Ni pluggar religion, är det så? Ja. Är ni religiösa själva då? Nej. Några, blandat. Någon jude? Nej. Någon muslim? Nej. Kristna alltså. Det är annars, jag tycker det är kul med de här... De tre stora religionerna, att det är ju så här, ganska mycket skillnad så här, vilken mössa man ska ha. Men det är skönt ändå att alla de tre stora religionerna verkligen enar sig kring de viktiga frågorna. Som viktiga religiösa frågor som abortmotstånd, böghat och kvinnoförtryck. Där är de ju i alla fall rörande överens. Liksom. Islam tycker jag är en kanske mest synd om av religionerna. För att nu har ju dessutom ryssarna har ju kommit starkt nu på sista tiden som skurk. Så nu har de inte ens det, muslimerna. Men har ni läst Koranen mycket? Ingenting. Nej, men den svenska Koranen är ju inte riktiga Koranen. Det är ju bara den som är på arabiska som är riktiga Koranen. Det där har de ju kommit på för att det är ju ingen muslim som kan läsa arabiska. Det är väldigt praktiskt då när man är ledare för en religion och bara kunna säga det står i boken och så är ingen som kan dubbelkolla. Det är ju praktiskt när man ska ha en religion att ingen kan dubbelkolla vad som egentligen står. Inte bara som, ja, men som Bibeln, där har man ju jobbat under flera århundraden med att fila och ta bort grejer som inte passar in riktigt. Så har man ju inte jobbat med Koranen, den var ju färdig från början. Det är ju också en sån grej, jo men det var ju det. Alltså Gud hade ju en urbok som han har suttit och tjuvhållt på hela tiden. Så han har haft den hela tiden. Istället för då att låta oss gå igenom det här snurret med först Moses, sen Jesus, allt det här tjafset, olika böcker hit och dit, kunde han inte bara skickat ner den här originalboken på en gång? Varför ska han hålla på och vänta? Men hur som helst, så den här urboken finns ju hela tiden hos Gud. Sen kommer han på att ja, men jag skickar ner Gabriel igen. Det är ju Gabriel som han har gjort allt jobb åt Gud. Ju. Gud är ju rätt slö vad det verkar, men Gabriel han åker ner med jämna mellanrum så här, snackar med olika gubbar, Moses, så här, många sådana där. Gubbar överallt, det är viktigt med gubbar just. Tanter är inte lika viktigt. Det är ju tema liksom, som sagt. Det är också, det är intressant den här slöjgrejen. Jag tycker nog någonstans att om Gud hade velat att folk skulle ha slöja, kunde han inte bara byggt in den från början? Hade inte det varit den enklaste lösningen istället för att hålla på och inte ens skriva in det i boken, utan folk får hitta på det själva. Det står ju däremot, står det ju i Nya Testamentet att tjejer ska slöja. Det står det ju. Fast de bryr sig inte om det som tror på Nya Testamentet. Islam är ju lite tvärtom. Där måste man ju mer tro på allt som står. Man kan inte välja att braka i islam direkt. Men står det att man ska hugga händerna av tjuvar, då får man ju göra det också. Det är ju inget snack om saker. Fast sen såklart, jag kan tycka att det är lite så onödigt att skälla ut islam för att det råkar stå i deras bok att man ska hugga händerna av tjuvar. För det första så står det ju också att det är fint att låta bli. Det står liksom uttryckligen att det är snällt att skita i. Men sen är det ju också, vadå, den är ju skriven på 600-talet. Var det ett hårt straff på 600-talet att man högg händerna av någon? Fan, hela världen tyckte det var okej med både dödsstraff, tvångsgifte och allt möjligt skit. Hugga händerna av någon, det gjorde ju vi här i Sverige för att det var kul. Det var ju så här vår tids kubb. Samlas ett gäng i Rålambshovsparken och hugga händerna av ett par trälar. Vi bråk också när de sa att Mohammed skulle vara pedofil. Det fattar man ju. Man vill inte att ens profet ska vara pedofil. Liksom, om man inte råkar vara högerkristen, då är det okej. Eller katolska kyrkan, då är det också okej. Det ingår liksom i konfirmationen. Ha, här är ditt oblat och då får du suga kuk. Oj. Är det någon som tror att det hade varit en stor fråga med abort om det hade varit snubbar som hade blivit gravida? Nej, det hade funnits drive-thru-abort. Det hade inte ens varit något man snackade om. Så ja, jag blev ju på smällen för ett par veckor sedan. Jag åkte in och skrapade bort det själv med en galljug och märsa. Det hade inte varit något snack. Jag hade bara rullat på. Hela den här grejen med avbildningsförbudet av Mohammed, det tycker jag är lite lätt divigt. Alltså. Jag tror han kanske var lite så här Mellanösterns Björn Ranelid. Liksom. Alltid hade en bad hair day. Liksom. Nej, jag kan inte rita av mig. Alltså. Ja, men kan du inte ha keps då? Kom igen.
Nej, men jag passar inte i keps liksom. Så ni får inte dit av mig. Men om ni måste göra det, så se till så att det inte publiceras i en dansk tidning bara. Sen är det så sjukt att det finns ju mycket bilder som helst av Mohammed. Hur mycket som helst. Det är ju inte så att det, liksom, det här avbildningsförbudet, det har de ju också kommit på nu. Det finns ju tavlor på museer av Mohammed. Det är ju inga som helst problem. Liksom. Sen helt plötsligt kom någon fundamentalist på att det här kan man ju använda. Och så kom en annan fundamentalist på att fan vad bra, då kan man ju invadera länder lite överallt. Och sen var de igång. Liksom. Sen får vi vanliga människor hoppas på att det... Jag vet inte hur vi ska hoppas på att det här kommer lösa sig. Men kanske om vi fortsätter att rita av folk bara tills de ger sig. Jag tror att det är det som är vägen. Bara fortsätta rita hela tiden. Bara mata ut nya teckningar. På. Så de blir argare och argare och argare. Tills de inser att alla bara sitter och ritar gubbar. Vi kan inte vara arga på alla. Det är omöjligt. Nu får vi lägga ner. Alltså, vi måste hitta något nytt att bli arga på. Så kanske löser. Jag vet inte. Men det var kul att snacka med er. Jag hoppas att ni får en fortsatt skön dag och att ni pluggar duktigt nu om religion. Så att ni kan dubbelkolla om det jag sagt stämmer. Tack så mycket.